Mastercard. Immersion sammandrag. På tennisveckan mår han riktigt bra. Att spruta ut champagne. Att inte ha någon skam. Bonusmiljoner shoppa loss i trans. I think we have a huge educational task to do. And I think people are so sort of wrapped up in consumerism and so on and status competition that we have to move the whole picture away from that. I think we have to clarify and make people aware that you get a much better society, better quality of social relations with greater equality. If you reduce the scale of the income differences, huge range of social problems declines and you get better health and better mental health and fewer drug problems and less violence. All sorts of things improve. But basically the psychosocial well-being of the population improves. And not just amongst the poor, it improves amongst the vast majority of the population. We can't talk about the super rich because they're such a tiny fraction of 1%, but the vast majority of the population benefits from greater equality. And in a way, I think our task is to make people aware that we all get a better quality of life with greater equality, but also it helps us deal with the environmental problems, because you see, the biggest threat to sustainability is consumerism. And consumerism is driven by status competition and intensified by greater inequality. And if we're going to reduce consumerism, we need to reduce the income differences, reduce the status competition. But there's another also important way in which greater equality makes it easier to reach sustainability. And that is in a way that sustainability depends on public-spiritedness and awareness of the common good. You know, in more unequal societies, people are much more out for themselves. You have to look after yourself, fend for yourself. But in more equal societies, there are higher levels of trust, more involvement in community life, which means that people are more aware of the common good. They're more public-spirited, and you can see that in the data. I mean, for instance, people in more equal societies recycle more. They give more in foreign aid. Their business leaders seem to think it's more important that their government keeps to international environmental agreements. In more unequal societies, they don't think that's important because, you know, they think the job of business is just to look after themselves. So greater equality helps us in a number of ways, not only improving the social environment and reducing all those problems, but it helps us to achieve sustainability. Is there any difference in how we achieve equality if we start from equal wages or high income differences and we reduce them by taxes? Is there any difference in the results? Well, we do see that both amongst the American states, where we look at the data, and amongst the rich developed market democracies, that countries or American states get their greater equality in quite different ways. Some by high taxes and benefits redistributing, countries like Sweden that start off with large income differences before tax, they get their equality through taxes and benefits. But countries like Japan or American states like New Hampshire have smaller income differences before taxation. And it looks to us as if it doesn't matter which way you do it. I think actually a more fundamental way is by changing the nature of the organizations we work in, pursuing all forms of economic democracy, whether it's cooperatives or employee-owned companies or mutual societies, friendly societies, all those ones where there is greater democracy, employee representatives on the board. And those kinds of companies do seem to have smaller income differences within them. You know, I think the bonus culture was only possible because people at the top felt they didn't have to answer to anyone. They could do just what they liked. So we have to change that by making them answerable to the body of the employees. Yeah, one problem with this high-tech strategy is that it could be altered in the next election.
I mean, a new government could... Well, the taxes... That's what happened in Sweden. I mean, the new right-wing government, they have lowered the high-income taxes, so... Yes, I think that trying to get equality through taxes and benefits is easily undone by a subsequent government. I think it's worth trying to do something about tax avoidance amongst the rich. That is a slightly easier target, but you know, all these things can be undone by subsequent governments. And that is why I emphasize all forms of economic democracy, because governments won't change the way lots of quite independent institutions work. And they do seem to have higher productivity. They have an economic advantage as well as a social advantage and an egalitarian advantage. But, you know, when one thinks how the left lost its way, it forgot what it was about, really, in the 1970s or 80s. And I think now we're beginning to see a different kind of society that we should be moving towards. How greater equality does improve the psychosocial well-being of the vast majority, how it does make it easier to get towards sustainability, but also how things like employee ownership change the social environment at work. I've heard people say when I visited employee-owned companies that it changes a company from being a piece of property to being a community. And you know, increasingly the value of a company is the group of employees that are together in it with their knowledge and so on, and no longer so much the plant, equipment and buildings. And the idea of people owning a group of people, it's so anachronistic, and we have to move away from that and remember that it does not only reduce the income differences but improves that. You know, work should be where we get our sense of being valued and doing something worthwhile. Some of us do, but many people just feel used and exploited. But we can change that. And so we ought to be able to have an idea of a future society which is sustainable, which does have the benefits of greater equality, where work is a different kind of experience. You know, we should be, as technology goes on improving, we should get the benefits of greater productivity, not in terms of ever higher material living standards and more toys to play with, but more leisure time, more time for each other, more time for friends and family and community. Jag hade stora förväntningar på seminariet eftersom jag tycker att boken Jämlikhetstanken är väldigt bra. Att vi äntligen alltså, ser sambanden mellan ett samhälle som dras itu. Hur negativt det är för alla dess medborgare. Och se att det finns en politisk möjlighet att ha ett samhälle där man visar att jämlikheten är det viktigaste för alla medborgarna. Det tycker jag var en fantastisk... Och vi fick en väldigt bra beskrivning av varför det jämlika samhället är ett bra samhälle för alla dess medborgare. Att vi från vänstern verkligen har en vision om hur man kan förverkliga det samhälle som vi jobbar för. Kommer du att få någon nytta här i det parlamentariska arbetet här i Bryssel? Ja, jag är övertygad om det, att man ofta nu i den politiska debatten, redan i Strasbourg ska vi diskutera någonting som kallas för EU 2020-strategin, som kommissionen och rådet har lagt förslag om hur vi ska öka tillväxten, öka konkurrenskraften, underlätta för företagarna, alltså som går precis i motsatt riktning, att istället öka klyftorna ytterligare i samhället. Och det är självklart att i en sån debatt är det väldigt viktigt att kunna visa de här forskningsresultaten. Att det finns belägg för att det inte är den politiken som bygger ett bättre samhälle. Har ni fått någon respons från andra partigrupper som socialdemokratiska grupper? Ja, vi hade ju socialdemokratiska ledamöter som kom in och lyssnade en stund idag. Så att det finns ett intresse även från andra partigrupper
den socialdemokratiska, den gröna gruppen var representerad också idag i parlamentet och lyssna. Och det visar att det börjar i alla fall finnas intresse att se möjligheterna till andra politiska vägar än den som är en gängse på dagordningen idag. Tror att det går lättare att nå den gröna gruppen nu med alltså krav på social rättvisa, när sambandet mellan miljöförstöring och orättvisor är så kartlagt? Ja, jag tror, det är det jag har stora förhoppningar till, att det blir lättare. För att man då tydliggör sambanden. Så att det borde, jag har stora förhoppningar om att det ska underlätta att vi blir fler än vänstergruppen. Att vi kan få fler socialdemokrater stödja våra ändringsförslag och rapporter. Fler från den gröna gruppen som ser sambandet med kampen mot klimatförändringarna och det jämlika samhället. Alltså sambanden däremellan. Jag tyckte Simona var väldigt bra, väldigt inspirerande. Jag får den här lite självbekräftelsen. Det här att vi har rätt intuition, vad ska jag kalla det. Att vi, de känslorna som vi har haft och varför vi gör den här politiken, eller vår vänsterpolitik, att den är rätt. Att vi är på rätt spår och ja, att det känns bra. Jag tyckte det var jätteintressant. Jag tror att de här delarna som Wilkinson pratar om hur det känns att springa i ett ekorrhjul, att konkurrera med andra människor, hur vi liksom snarare än att bygga vänskapsrelationer och solidariska relationer bygger någon sorts statusjakt där man hela tiden ska vara bättre än sin granne, hur det skapar en stress hos oss och hur det påverkar oss alla, även de som har det sämst i samhället. Om vi i Vänsterpartiet kan börja tala mer till de känslorna och beskriva hur det känns och sen knyta det till systemkritiken, så tror jag att vi kan komma långt. Så jag tyckte det var väldigt inspirerande utifrån hur vi kan kommunicera vår politik. Det är en väldigt bra ögonöppnare som många behöver se. Jag tycker att man ser någon gång det muntliga efter att ha läst boken, så tyckte jag att man fick en mycket tydligare bild av vad han faktiskt menar. Även om boken är väldigt välarbetad, så tror jag tror många fler behöver se det i så fall. Sen tycker jag också att han väcker vissa intressanta frågeställningar. Ja. Till exempel för jag menar, vi är nog ganska överens i Vänsterpartiet att vi vill utjämna klyftor. Men det är ganska odiskuterat att det ska vara genom skatter. Hur kan man jobba för att få utjämna klyftor genom minskade löneskillnader från början? Det är ju en jätteintressant frågeställning. Ja. Också det här som man pratar om, att ha en skatt på konsumtion istället för en skatt på inkomst. Det känns som någonting som vi kanske inte riktigt har, eller jag har inte tänkt i de banorna innan i alla fall. Så det vill jag gärna fundera mer på och se för- och motargument. Jag tycker att det var fantastiskt bra. Och Wilkinson är väldigt duktig föreläsare. Han vet hur man använder, hur man gör en väldigt bra presentation. Och med personligt engagemang och diagrambilder. Och det är ju slående hur tydligt man kan visa att ju mindre ojämlikt ett samhälle är, desto bättre för alla medborgare i det samhället. Och själv bor jag ju på Irland, som ju redan från början kan man säga är ett väldigt ojämlikt samhälle. Och när jag flyttade till Irland för 5 år sedan så slogs jag av, även om jag visste att det skulle vara stora jämlikheter. Det är skakande stundtals att gå i Dublin inner city och se hur fattigt många människor lever och har levt för generationer. Och jag ställer en fråga där till Wilkinson, för man ser nu inför det irländska valet, efter att den keltiska tigern har fallit samman, krisen har varit extremt djup och den fortsätter och den kommer bara bli djupare. Att visst väljer en del människor vänstern, Labour, Sinn Féin, olika små vänsterpartier. Men de flesta tycks gå till det andra högerpartiet, Fine Gael. Och tyvärr ser vi samma sak i Sverige. Vi har haft en regering som under 4 år fördjupade ojämlikheten i Sverige, som trots det blev återvald. Så om han som forskare hade ett råd till vänstern på Irland och i Sverige. Jag tycker det är intressant det han säger där, att i sitt svar då, att två ting av allt det han sa. Så vision, att bygga en ny vision. Att arbetarrörelsen hade en vision
början av förra seklet som man engagerar människor kring. Och det gäller att bygga en ny version. Inte bara hjälpa de fattiga eller de som har det socialt svårt. Och jag tror både vänstern på Irland och arbetarrörelsen i stort i Sverige i senaste valrörelsen pekar på vilka som drabbas hårdast. Det är viktigt, men det är viktigt att visa att hela visionen av ett bättre samhälle, det gynnar faktiskt så gott som alla i samhället. Att bygga en ny demokratisk socialistisk vision i den tid vi lever i nu. Och det andra han sa var utbilda, educate. Och det var också en annan del i arbetarrörelsens barndom. Så massiva utbildningsinsatser av fackföreningsmedlemmar, av arbetarrörelsens partiers medlemmar. Mer kunskap, bättre argument. Ja, nu tror jag utvecklar hans svar en aning där, men jag ser det mer politiskt kanske än som forskare. Och jag tror att det är två viktiga ord i vad vi måste göra. Utbilda och bygg en modern vision som kan engagera människor. Men det var alldeles utmärkt att du utvecklar, kan du utveckla ännu mer dina politiska tankar? Alltså hur kan du ta med det här i ditt politiska arbete framöver? Och vad tror du är viktigt för vänstern framöver i Sverige och kanske på Irland? Jag tror, om vi går tillbaka till början, så tror jag att det, att i utbildas handlar om att ge folk instrument för att förstå verkligheten. Och det finns massor av människor på Irland och i Sverige som söker sig till olika vänsterorganisationer idag, eller till arbetarrörelsen, fackföreningsrörelsen, för man vill protestera, man vill organisera, men man måste få verktygen att göra det. Och om jag tittar tillbaka med självkritik på 70-talet när jag kom med inom vänstern, så hade vi väldigt mycket utbildningar och man fick marxistiska verktyg som idag kanske kan ses, en del av vår utbildning var lite fyrkantig och dogmatisk om man ser det med dagens ögon. Men trots allt så gavs man verktyg som att förstå verkligheten. Och jag tror vi måste gå tillbaka till att satsa mer på studier med engagerande, interaktiva, modernt sätt att studera. Och i Vänsterpartiet handlar det om vuxna människor som har egna erfarenheter och vars erfarenhet kan vara en del i utbildningen, att man utbyter erfarenheter. Och på det sättet och att naturligtvis partiet med till exempel utbilda mer kursledare som tillför ytterligare något, så kan man bygga större kunskaper. För att om man inte har kunskaperna, då kommer den där vredan man har mot högern i Sverige eller mot högern på Irland, den faller undan efter ett tag. Men om man har större kunskaper och verktyg, då ser man att det är ett långsiktigt projekt som man är engagerad i. Sen tror jag att organisera är också jätteviktigt. Jag jobbar inom facket LO Irland och deltar i organisering av internationellt solidaritetsarbete som vi faktiskt har tid med trots krisens allvar. Och systematiskt, medvetet, steg för steg bygga upp organisation och viktiga personer som sitter på nyckelposter i den organisationen, det är ABC i att bygga god aktivitet. Och det tror jag också vi ska kunna göra bättre inom vänstern, både i Sverige och på Irland. Sen visionen, den måste man skapa tillsammans. Och det ställdes ju också en fråga om klimat. Och jag tror att det tillhör det här, att skapa en större förståelse för en ny vision. Alltså klimaträttvisa. Jag tror att klass, kön, klimat, 3K, det måste finnas med i den visionen. Alltså. Jämlikhet klassmässigt, jämlikhet man, kvinna och jämlikhet vad gäller klimat. Klimatfrågan är ju väldigt mycket klassdimensioner. Och den visar också hur imperialismen fungerar idag, nord-syd. Så jag tror att där finns också en av nycklarna till att skapa en vision av vad vi vill. Ja, det var väldigt bra. Det var väldigt bra. Han påpekade ju saker som man aldrig tidigare kanske tänkt på riktigt. Som det här att man har kompisar kan spela roll för hur man mår.
både psykiskt och fysiskt kanske. Och det är att just att man bor i ett ojämställt samhälle eller ojämlikt samhälle kan ha effekt på även våldet och barnfattigdomen och att man kanske blir gravid som tonåring och massa sådana här faktorer som man inte tänkt på är kopplade till just jämlikheten. Och att, ja, att de rika blir bara ännu rikare, att de fattiga blir ännu fattigare. Och att man kunde se det väldigt bra på diagrammen som man visade då. Och hur mycket mer rikare de är än de fattiga. Så vad är det du kommer att ta med dig själv i ditt politiska arbete eller ditt arbete? Alltså det mesta. Jag tror att jag ska ju själv köpa boken så att jag kan ta med det tillbaka till mitt parti eller till mitt ungdomsparti då, och sen så ska jag försöka få in det så mycket som möjligt i valarbetet 4 år. Så jag tänker att det som sa där, det är någonting som verkligen kan tas till. Alltså jag tror att det är något man måste utnyttja väldigt mycket mer. För det är något som jag tror att väldigt många kan ta till sig. Både rika och fattiga och medelklassen. Och det är det man behöver. För att ofta är det ju så att jämlikhet och jämställdhet är någonting som är till för de fattiga och för de som inte har det så bra. Men det är ju faktiskt så att även de rika och medelklassen skulle tjäna väldigt mycket på det. Välfärdssamhället skulle tjäna på det, att ha ett jämställt och jämlikt land. Det är mina känslor fast på papper. 1, 2, 3. Du kanske borde hänga med dig med. I första klass Saint-Tropé. Sen kommer verkligheten fatta mer. Oh.